Välkommen till Bandjournalen där du hittar det senaste, nördigaste och mest intressanta kring Kiss och folket runt omkring bandet. Idag så har vi ett fulladdat avsnitt precis som vanligt. Vi kommer att prata om Gene Simmons som säljer cigarrer till läskedrickare. Vi kommer att titta och dra en liten IT-support-desk-ärende. Vi kommer att kolla in Eric Singers vinströjning i Las Vegas. Vi ska kolla på lagersaldot för Peter Criss platta. Och hur kommer det sig att Gene och Pauls sminkningar dyker upp i Eurovision? Allt det där ska vi ta reda på Bandjournalen. Men vi börjar med demonen. Gene Simmons var i farten i fredags den 20 februari, närmare bestämt på ett ställe som heter, och nu butchar jag uttalet, L'Auberge Casino Resort i Lake Charles i Louisiana. Vi har ju tidigare pratat om att Simmons har gjort en koppling med cigarrtillverkare och nu kör vi fullt ut då han fick tillfälle att ha ett VIP-event i kasinots Gurka Cigar Lounge. Jag gillar Gurka, det tycker jag är coolt. Gästerna fick avnjuta dyra Aganorsa-cigarrer nedskölda med Moneybag Soda. Och det är bara Gene Simmons som kan kränga läsk till cigarrrökande high rollers. Men vi måste prata om musiken. Spelschemat var helt nytt och tidigare som man då gnäll på att Simmons har kört mycket covers. Alla de är borta. Putsväck. Och bland de låtar som kördes det var Domino från Revenge och, hör du häpna, Beast Release paradnummer Rocket Ride. I just work here. Here is a tune Kiss has never played live, ever, in half a century. Ever. It's called Rocket Ride. Men ni ska inte tro att det var slut där. Sen dyker upp ett riktigt bombnedslag. I alla fall om man tittar på sajten setlist.fm. Där påstod man att bandet rev av I från Music from the Elder. Vi på Let Me Know-redaktionen, vi är väldigt skeptiska till det här. Vi var inte där och det finns inte ett enda videoklipp från just att I spelades. Så att tills vi ser bevis så stoppar vi ner den biten under rubriken Internettroll. Men vi har ju stenhårda bevis för att andra extremt trevliga överraskningar spelades. Exempelvis
Och det är ju precis en sån här setlist du vill se när Gene Simmons åker på turné. Sen så går det inte så där jättebra att kolla in Vinnie Vincent och Paul Stanleys hemsidor. Och så den supporttekniker jag är så konstaterar jag att Vincent, ja, han har någon anledning dragit upp pluggen till sin hemsida. Och Paul Stanley har inte betalt dem med giften. Så kan det bli. Eric Singer, han rensar förrådet hemma i Las Vegas och förvandlar sig från trummis till försäljare. Den 29 mars 2026 så smäller det på Las Vegas Drum Show. Och där hittar vi ju förstås Eric Singer bakom ett av utställarborden. Där han säljer grejer från sin privata samling. Och det är ett unikt tillfälle för gear nerds att lägga vantarna på hårdvara som han har samlat på sig under tiden med Kiss, Black Sabbath och Alice Cooper. Klockan 15:45 samma dag så kör han en meet and greet vid sitt bås. Entrén är $20 i dörren. Och har ni vägarna förbi Las Vegas så kan passa på. Peter Criss, ja. Hur ser lagersaldot ut för den nya soloplattan? Ja, den är limiterad LP-utgåvan, den är slutsåld. Den har varit slutsåld länge. Och det verkar som att man inte riktigt var beredda på det stora trycket ifrån Kiss Army. Men den norska Kenneth Svein, han skapade ett eget supportärende. Han hörde av sig direkt till Peter och Peter, jäklar i min låda, han svarade. Han bekräftade att nya LP-skivor är redan i pressarna. Och ja, kanske man kan få förresten en CD-utgåva innan dess. Bra grävt, Svein, säger vi bara. Tillbaka till Gene Simmons. Och han kanske behöver lite extra pengar nu för att han är tvungen att sänka priset på sin gigantiska lyxvilla i Beverly Hills. Priset är nedjusterat till $12,5 miljoner. Så att har ni sådär 135 miljoner kronor som bränner i fickan så är det bara att slå till. Och på 12 gitarrer som har väckt liv i Peter Criss, John Five är aktuell för Sverige. Han beger sig ut nu på vägarna och gör ett exklusivt stopp på Nalen i Stockholm. Och ja, det är väl häftigt. Kolla upp aktuella datum och tider och sånt där så att ni får rätt information. Och sen en riktigt god bit för alla kalenderbitare. Vi pratar om den eminenta sajten och YouTube-kanalen Necromodium som har gjort en massiv ljudtvätt av koncernen Ipswich i England den 11 oktober 1984. Det har tidigare varit en radioinspelning, men Necromodium har gått in och defragmenterat ljudbilden, dragit upp basen, ökat klarheten och tryckt ut gitarrerna i stereobilden. Och där så har vi även med låten I've had enough into a fire som bara spelades de första veckorna på turnén. Och är mitt inne i Eurovision-säsongen och som ni alla vet så är jag en stor Eurovision-nörd likaså. Och den här veckan så har jag hittat de mest märkliga saker man kan hitta som rör Kiss. Vi ska först och främst titta på en liten snutt ifrån Österrikes bidrag i år. Det här är Österrikes vinnare
Och säg mig om ni inte tycker att någonting är bekant här. Das kann doch gar nicht wahr sein. Die machen sich zum Affen. Tänzer sehe ich gar kein. Ich hätte eine Idee, ein Konzept. Ja, das wäre einfach perfekt. Sie brauchen einen Tanzschein. Da muss ich streng sein. Weil ohne Tanzschein lass ich sie nicht rein. Haben Sie einen Tanzschein? Das soll kein Witz sein. Weil ohne Tanzschein lass ich sie nicht rein. Jo men, den 19-åriga Cosmo står på scenen och har en gigantisk blå stjärna målad över höger öga. En tvättäkta Paul Stanley-stjärna. Kisslägret har varit tysta om det här, förmodligen för att stjärnan är blå och att killen sjunger tysk elektropop om gorillor. Men jag ska visa er en snutt till. Man tror inte att det är sant. Ta titt på Litauens Lolita Zero. Gloria, come on. You never ever trust me at all. Kindness. Ja, Lolita Zero spelas ut av en här som heter Gytis Idvanavkas. Och det här är från semifinalen som var nu i lördags. Och sminkningen då, ja. Behöver jag snacka om någonting överhuvudtaget? En enorm svart demonmarkering runt ögonen. Det skriker Gene Simmons lång väg. Det är Lolita Zero i julhorn, avantgarde och allt. Man väntar ju bara på att det blir blodspottning och Jonathan Thunder. Och Gene har inte stämt honom heller. Så att vi får se hur det går. Man har final inom kort i Litauen och då får vi se ifall Lolita Zero tar hem det här. Det vore egentligen häftigt. En Gene Simmons-sminkning och en Paul Stanley-sminkning i Eurovisions final i Österrike någon gång i maj. Vi har lite mer att prata om. Let Me Know-podden har ju ett och annat som kommer ut. Och i fredags så kom det en podd som hette Hell or High Water. Peter Criss, The Catmans återkomst. Vad vi gör, det är helt enkelt att vi konstaterar att Peter Criss vet vad skåpet ska stå med det här självbetitlade soloalbumet från 2025. Vi har under 2 timmar analyserat sönder tekniken, svänget, myten, allt. Så det här är inte bara nostalgi utan det här är en riktig maktfaktor utav Peter Criss. Och vi har precis gett dig nyckeln till rockers mest osannolika 9:e liv. Och det finns en sak till. I fredags så var jag och Marco och hälsade på bland annat Hans Hattvig, Anders Tegner och Åke Eriksson, trummisen från Attack, a.k.a. Blödaren. För vi var på ett releaseparty för just Blödaren. Och det, mina vänner, kommer man inom kort att kunna se i en poddläsare på YouTube någonstans nära dig. Det var allt från Världsjournalen den här veckan. Vi syns och hörs snart igen. Ha det gött!